En YouTube-konsert på Ullevi 2009 tar bandet upp sin sång Walk On. En hyllning till den burmesiska oppositionsledaren Aung San Suu Kyi som då suttit 19 år i husarrest. Det bjuder upp en mängd kvinnor i publiken på scenen. Alla utrustas med pappermasker och plötsligt är scenen full av kvinnor som alla bär Aung San Suu Kyis ansikte. Detta var ett tydligt uttryck för solidaritet. Episoden säger något om hur Aung San Suu Kyi blivit till en symbol som finns överallt i populärkulturen. Det har gjorts filmer och musik och skrivits ett otal böcker om hennes karriär och öde. Det har nästan blivit svårt att tro att hon är en verklig person med tanke på hennes insatser i Burma som nu äntligen tycks öppna sig mot omvärlden och mot den moderna demokratin. Man kan föreställa sig att det var förutbestämt att hon skulle spela en politisk roll i sitt hemland med tanke på att hennes far, Aung San, var ledare för det väpnade motståndet mot den brittiska kolonialmakten. När fadern mördades några få månader innan landet fick sin självständighet var hon dock bara 2 år gammal och länge sökte hon sig längs andra vägar. Men 1988, när hennes mor blev allvarligt sjuk, bestämde hon sig för att återvända till Burma för vad hon själv trodde skulle bli en kortare tid. Men moderns sjukdom sammanföll med en politisk kris i landet. Den sittande militärjuntan avgick plötsligt och en serie omfattande demonstrationer med krav på demokrati följde. Några veckor senare höll Aung San Suu Kyi tal till 500 000 människor. Det var tydligt att hon skulle komma att spela en ledande roll i den nya demokratirörelsen. Aung San Suu Kyi stannade kvar i landet och var med om att organisera det demokratiskt oppositionella partiet NLD. I september 1989, samtidigt som murar föll överallt i Europa, sattes hon för första gången i husarrest. Resultatet blev att Aung San Suu Kyis parti NLD ensamt vann 59% av rösterna. Juntan ogiltigförklarade resultatet och Aung San Suu Kyi sattes åter i husarrest. Sammanlagt kom det att bli 19 år i samma hus som långsamt förföll. Efter en storm saknade både elektricitet och delar av taket. Under det år hon satt inspärrad hade hon hela tiden möjlighet att lämna landet. Men det var underförstått att hon förmodligen aldrig skulle få återvända. Aung San Suu Kyi har hela tiden gjort klart att hennes politiska idéer är fast rotade i en icke-våldsfilosofi som Gandhi utvecklade. Freedom from fear. Inledningsraderna i Aung San Suu Kyis tal har redan blivit klassiska. Det är inte makten i sig som korrumperar, utan rädslan. Rädslan för att förlora makten korrumperar de som innehar den. Och rädslan för att utsättas för maktmissbruk korrumperar de som lever under förtryck. Sedan november 2010 är hon fri. Burma öppnar sig långsamt mot omvärlden och mot demokratin. Och Aung San Suu Kyi och hennes parti har börjat den svåra omställningen från att ha varit gisslan till att faktiskt långsamt börja utöva makt, kompromissa och ta ansvar för sin politik. I det lilla filmklipp som avslutar YouTubes musikvideo av hyllningslåten Walk On från 2000 sammanfattar hon denna utmaning. This is not yet the end. There's a long way to go. And the road may be very, very hard. So, please stand by.